Generativ AI är ett väldigt kraftfullt verktyg. Vi kan jämföra uppgifter som utförs av människor och AI-tekniker. Vi kan se att AI är så otroligt mycket bättre. Region Västerbotten, vi är ju en stor region till ytan med drygt 300 000 invånare och ungefär 10 000 anställda. Vi har ett uppdrag som sträcker sig hela vägen från fjällen och hela vägen ner till kusten. Så det här är ett utmanande uppdrag att kunna ge vård till en stor geografisk region. Vi brottas ju med stora underskott. Så mycket handlar ju om att hitta andra sätt att göra det vi gör idag så att vi faktiskt räcker till för de som behöver oss. Den generativa AI skapar ju nya förutsättningar på att göra avancerade bildanalyser och göra avancerade textanalyser också. Där man kan få sammanfattning av journaldokumentation till exempel. Eller identifiera avvikelse eller identifiera cancer. Då kan vi fatta bättre och snabbare beslut. Vi kan agera mer samordnat. De här teknikerna kan både göra så att vi kan sy ihop vår digitala arbetsplats. Att göra den lättare, lättförståelig och mer effektiv. Men den kan också hjälpa oss med att få bort de repetitiva arbetsuppgifterna. De som människor är väldigt, väldigt dåliga på att utföra. Så att vår personal kan fokusera på det de faktiskt är bra på, vilket är patientvård. Microsoft Copilot är en generativ AI-teknik som används för att stötta upp administrativ personal. Den kan sammanfatta dokument. Den hjälper en att hålla koll på möten. Så det är ett ganska kraftfullt verktyg i att hålla ihop den digitala arbetsplatsen. Det roligaste med mitt jobb är att vi gör så stor nytta. Det känns meningsfullt. Generativ AI gör skillnad för vårdpersonal och i slutändan medborgare också.